Det är de livsdugliga och arbetsamma människorna som ska gynnas. Icke motsatsen som nu är fallet. Visserligen bör man hjälpa alla sjuka och svaga, men icke till att föröka sig och uppfylla jorden. Detta måste vara förbehållet de friska, arbetsföra och rasdugliga elementen. En gång var de 100 000 bara i Sverige som stred för den ariska rasens rätt att behärska världen. Se programmen om den svenska nazismen.